Yo, yo, what's up, Pipello? Ska vi se, ny daily idag, junkyard. Och det kommer ju gå skitbra. Som förra gången. Okej, vi provar. 1, 2, 3, 10. Oh my god. Here we go. Ah, nej, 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 nej. What the? Come on. Okej. Ta rekorden denna gången. 2067. Fan, vad slött det går. Upp nu. Kom igen. What? Va? Fan, finns soppa nu då? Nej, nej, nej! Uff, nej, vad gör du? Uff! Ny rekord, kom igen nu då! Woho! Var är soppan? Come on, come on. Fan, vad fett att ta 4500. Det hade varit nice. På 6. På 7 snart. Vi, kom igen! Nej, nej, nej! Wow! 3-1, kom igen! Kom igen, kom igen, kom igen! Wow! Fan är soppan? Där ja.
Damn, I'm good. Hey! You freak. Én szoppan a hát. Come again! Yes! Ne, upp med dig! Han är soppan! No shit, det menar du inte! Nej! Jo! Come on! Soppa, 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 soppa! No, the fuck! Damn nice! Nästa gång tar jag 4,5k. Okej, nu kör vi. Ja, det är slut. Att man kunde nudda de bilarna i luften. Yeehaw!
Kom igen nu. Nej, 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 vad gör du? Han är soppan. Där är soppan. Soppa igen. Var är soppan? Nej, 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 nej. Jump. Nej. What the F? Dang. Den denna gången då. Två gånger till. Kom igen nu. Hatar de bilarna och skitsugor. Nej, nej, nej! Dang! Det är sista gången då. 1, 2, 3, 10. Nu då. Uff, det var nära.
Petrusson, kom igen. Fan är soppan. Damn, 4447. Nästan hela banan. Thank you, people.